Då vill jag även starta upp maskinen, så väljer man här mellan PC, Mac eller Chromebook. Och det här är någonting som bara hör till en normal Linux startprocess. Det tar längre eller kortare tid. Ingenting man behöver desto vidare fundera på. Skrivbordet ser helt vanligt ut för att vara en Linux-skrivbord. Här så startar browsern automatiskt. Det får man alltså då stänga. Det här är en förversion av det kommande, men i grund och botten kommer det att se ut på det här viset. Här finns en funktion där eleverna har då möjlighet att göra en koll på hur deras dator fungerar just med det här operativsystemet. Här har man möjlighet att fylla i och skriva det som inte fungerar som det ska. Ännu finns inte systemet för elevernas inskickning. Men hur sen då det är klart så blir det en guide på det också. De applikationer som finns här är alltså gratisversioner av Office-program. Och vidare finns det rätt så många olika matematiska tillämpningar som kan användas här. LibreOffice har olika delar och här så kan också en matematikdel användas.